Fredrik Anderberg, forward, det svenska landslaget. 4-0 mot Finland, vad säger du matchen? Jo, det är väl en... börjar ganska segt tycker jag. Vi släpper till lite för mycket, men sen arbetar vi oss upp i matchen och gör några mål. Det var din första match i landslaget, hur kändes det? Jo, det är väldigt skönt att spela för nationen och sånt där, så, men det kan alltid bli bättre så. Fick göra ett mål också, kan du berätta om det? Ja, det är alltid trevligt att göra ett litet mål sådär, men det kan väl komma fler någon annan gång. Tycker du det gick övrigt för dig själv? Jo, jag tappade lite puckar då och då, men det gick helt okej för en debutmatch, lite nervositet och sånt där. 4-0 idag, vi möter Finland imorgon igen. Hur tror du det går då? Jag tror det blir vinst igen. Nästan helt säker på det. Tack för det. Tack så mycket.